Hej och välkomna till Morningstar. Vet ni vad? Ibland är jag ledsen. Det kan hända att du är ledsen ibland också. Man kan vara ledsen för olika saker. Att man har slått sig eller slagit sig kanske man säger. Och man kan vara ledsen för att någon har varit elak. Eller man kanske var elak själv. Eller det finns massa olika saker som man är ledsen för. Vet ni vad jag brukar göra när jag är riktigt ledsen? Då brukar jag knäppa händerna och så brukar jag sucka och säga: Jesus, ta hand om detta och hjälp mig med detta. Amen. Och så är det en bra och klar bön där. För vet ni vad? Det står i Bibeln att han hör och förstår våran suck. Varenda liten suck. Det är väldigt bra. Så du, när du är ledsen, då kan du också knappa och be till henne och be till Jesus. För han förstår dina suckar. Det är bra. Ha en bra dag. Hej då!